Lockie Munn. Lindsay Anderson directed a short film about the daylight activities of the Covent Garden market called Every Day Except Christmas. Ja, hej! Nu är vi här i London och vi ska åka alla möjliga grejer, va? Attraktioner och sånt. Och. Ja, nu ska vi åka till tunnelbana. Hej. Ja, hej. Hej. Vad ska vi göra sen då? Hej. Sen ska vi höra på Frias. Frias. Okej. So this is the Tower of London. Ja. Så här ser det ut då. Det är något speciellt egentligen, tycker jag. Nu är vi vid Tower of London där då. Så nu kan du gå till Tower of London och bjuda din vän på lunch. Jäkla turister. Det är ju bara för fan Tower Bridge. Inte väl någonting till fota här. Till det Tower Bridge. Vet du vad coolt? Oh my god. Det måste vi nog ha på bild. Nu är vi vid Traitors Gate. Det var jävligt drängt folk. Och så ska vi kunna slänga en peng. Jag vill inte skvara på det. Fint med lite tortyrredskap. Hej, nu är vi då här vid tortyren. Man kryper in och sen dör man. Så brukar man göra. Lodde, kan du berätta lite om dig själv? Nej, men jag kan berätta den här vackra floden här. Themsen, eller The Thames som britterna säger. Den är väldigt stor, väldigt djup och grön. Ja, and the next stop som man brukar säga här då, så har vi The British Museum, va? Ja, där kan man ju gå på museum och sånt. Ja, nu är vi då inne i British Museum. Som ni kan se här så är det ett väldigt stort och fint och öppet och vitt ställe. Fan, alltså, det är världens största silverklump. Det är ju värre än han är Musse Pig Black-klump. Här har vi då den berömda postkaren som britterna har stulit som allt annat här inne. Ja, jävla skitstilla. De har tagit andras grejer och sätta. Ja, men det var en annan grej, va? Här är då den brittiska postkaren som egentligen är från Egypten då, va? Postkaren är väldigt välhängd. Nu är vi då på den erotiska delen här i brittiska museet med de här grekerna. Som ni kan se så har de en grym klädstil, va? Visa skinn, men inte för mycket, utan en sådär rimlig mängd, va? Och här har vi några bilder då. Det ena ser ut att vara föregångaren till cylinderhatten nästan. Hallå! Nu har vi äntligen fått sätta oss ner i gräset i den här parken, och det är så skönt att man kan gå helt barfota i gräset. Det är, alltså det är som att gå på moln. Nu ska jag äta min muffins. Ja, som ni ser så är vi vid Buckingham Palace, där var jag var på tid med drottningen. I och för sig blev jag utslängd för att det här inte var the way for us, men sen så om man gillar drottningen så kan man ju gå in dit. We didn't get in. Jäkla turister, alltså för fan slut nu. Tänk om du här skulle hänga omkring på en sig i bakgård eller framgård. Tänk om folk skulle komma och som bara, hur ska du till det borde det? Alltså här skulle vara så jäkla jobbigt. Hur tror ni att drottningen känner sig när ni klänger på hennes staket? Hejsan, nu anländer vi till Soho. Ja, nu är vi här på en kinarestaurang och vi ska äta mat. Vi ska äta rotbeine och fläckfiska ska vi äta. Och så ska vi äta musorna. Och så ska vi äta allt möjligt. Hundar ska vi äta allt. Vi har allt möjligt på menyn. Och här har vi beställt. Det här ska vara jättegott att äta här. Okej, nu har vi äntligen fått maten. Det här är som någon sorts ninja squid. Säkert här knark mushrooms. Och tre... Räkor. Det här är någon sorts... Jag vet inte riktigt vad det är. Och jag vet inte heller riktigt vad det är. So this is the Chinatown by night. Or by evening or whatever. Det här är okej. Jag kände att ha en lite speciell stil. Men
Ja, idag så kan Aki filma mig istället och säga det om mig. Det här är vårt skräp, eller lite av vårt skräp. Ja, det här är vårt golv. Till det är Jon och till det är Lodde som skräpar och till det ett par brittisk boxers. Jensen skräp, till det är Aki. Till det är Mela, till det är en heltäckningsmatta, till det är Marre, till det är Heidi. Till det är en död fritti. Ja, här är vi då redo att svara. Morgon. Ok, nu sitter vi här, alltså vi är vid Vanda flygplats, va? Och ja, varför ser det som oloken ut, Mattias? Så tråkigt att vänta på flyget till New York City. Hej mamma, jag sitter i Vanda. Jag har inte kollat någonstans, jag har inte någonting åt någon. Jag skulle köpa vid Harrods, men de släppte inte in mig någon. De sa not with your hair och så kollade jag frågan på dem och så sa de, you don't get in och så skickade de iväg mig. Hello, det är Gund. Hej nu, vad håller han då på större planen? Så jag sätter på mig mina stäka briller och ska vi dra hem och ett ansjukling räkmacka med mina vänner och vänner och vänner. Hej då! Hej då!